from door to door. I can find some monsters here, but stone in front of me. Mini Cooper, I've been killed. It's a Soffer, pizza, me la gana soffer. Tu motiva a mandonda, 16, 17, 18, 19. Men icke som mitt hjärta svider, samma sak, är du med? Chakor och fiskar och tar en tyst minut och fiskar ut och fiskar. Okej, känner vi inte i mål länge. Får vi nu se alla händer rakt upp så här. Och så vill vi se hela linjen hoppa. Samma tjänster, men